Det är mycket bra. Ja. Det är mycket bra. Titta på repetitionerna här nu. Ja. Och helt förvånansvärt bra, faktiskt. Eller hur? Ja, verkligen. Ja. Verkligen förvånad. Men på ett bra sätt. På ett bra sätt. Eller, ja. Ja, ja, nej, men... Alltså, i år kommer det bli riktigt bra. Det kommer bli väldigt bra. Ja. Väldigt. Det är rekordmånga som tävlar i år, va? Ja, 12 har de aldrig varit med. Nej, bara det talar för grejen. Ja. Och du ska vara reporter, du? Jag ska bli reporter bakom scen i år. Ja, ja. Det är nytt. Det är nytt också. Det har inte haft det. Ja, mycket nytt i år. Ja, mycket nytt i år. Mycket, ja. Ja, mycket kul det här. Nu kör vi, vet du. Åh, nu kör vi! Bra det där, tyckte jag. Ja, vad härligt. Ja, det är inte så dumt. Nej. Men stort faktiskt, det är band som gjorde ett bra jobb. Eller hur? Tack vare bandet. Ja, de är riktigt duktiga. De är väldigt duktiga. Ja. Så hur tror du kommer gå på söndag då? Jo, på söndag kommer gå bra. Ja. Så då är jag taggad till 1000. Ja. Du känns lite nervös. Ja, det känns lite nervös, men det ska det vara. Det ska det vara? Det ska det vara. Du har ju varit med förr. Ja, jag har varit med förr. Ja. Vem är det som börjar repa nu då? Jo, det är Camilla. Ja, ska vi gå in och titta på henne? Ja, kom så går vi. Ja, det kör vi.